Utan vi är här för att diskutera det enorma blocket migrationspolitik som vi en gång om året diskuterar i just det här enorma blockformatet. Och vi går igenom allting från enskilda mindre detaljer, förslag på förändringar till helheten för migrationspolitiken. En struktur som man kan ha många åsikter om, men det är så vi jobbar i alla fall. Jag kommer börja inledningsvis med utskottets betänkande nummer 16. Och i det så vill jag yrka bifall till reservation nummer 2 och 45. Det här är ju det största av de fyra betänkanden som vi har på bordet som behandlar migrationspolitik. Och det är det som också heter migration och asylpolitik. Det är på ett sätt väldigt talande att huvudparten av migrationspolitiken kretsar kring asylpolitik på det här sättet. Det är också där vi ser att det har brustit i ett antal decennier hur Sverige hanterar frågan. Fru talman, precis som vi nyss kunde höra, så det är väldigt glädjande att stå här och höra Moderaterna ta sitt förnuft till fånga mer och mer år efter år och faktiskt tala om de konsekvenser som den politik de själva har varit med att föra faktiskt har fått för vårt land. Med utanförskapsområden som har växt fram just för att det går inte att integrera hur många som helst till samhälle som har en viss integrationspotential. Det handlar om mänskliga möten och då måste man också se till att de här mötena kan ske. Precis som min kollega Arin nämnde så fanns det en tid då det skedde naturligt. Man hamnade på arbetsplatser med kollegor som var en del av samhället. Men så är det inte idag. Så har det inte varit på väldigt länge. Man hamnar i utanförskapsområden och placeras på olika håll. Vi har ett splittrat samhälle. Och fru talman, extremer av det här, det märktes ju, som vi alla vet, hösten 2015. Då vi nådde en sådan situation att alla till slut var tvungna att erkänna att det finns en gräns för vad vi klarar av. Vi har en kapacitetsbrist. Det var ett läge där personer i princip bara var någon dag ifrån att upprätta tältläger i Sverige. Jag minns väldigt tydligt när vi höll en presskonferens från vårt parti och talade om att snart kommer vi behöva ha tält här. Och jag fick hånfulla frågor om detta. Och samma kväll kom ett pressmeddelande ut om att nu förbereder man Rinkabyfältet för att upprätta tältläger. Och då var vi i ett krisläge. Och då togs ett antal åtgärder till slut. Bland annat så fick vi en tillfällig lagstiftning på plats. Och den här tillfälliga lagstiftningen, det sades att det var på en miniminivå. Det är den inte. Jag kommer att prata lite mer om det. Men den har dessutom, från att aldrig ens från första början vara på en miniminivå, luckrats upp. Först med den första gymnasielag som idag helt är i skuggan av den ytterligare uppluckringen med nästa steg i gymnasielagen. Där personer som är vuxna och man vet att de ska få avslag eller redan har fått avslag skulle få en andra chans. Så kort stannade insikterna i minnet hos de som har makten i det här landet, i den här kammaren. Det är oerhört tragiskt. Idag så väntar vi fortfarande på en förlängning av den här lagen. Den kommer när som helst trots att proppstopp redan har varit. Och det är bra. Det är bra att man inser att man fortfarande behöver förlänga. Men de här uppluckringarna kommer ju finnas kvar. Och dessutom, som jag var inne på tidigare, det här är inte på miniminivå. Vi har sett hur vi fortsatt har ett mycket högre mottagande, både per capita och de facto, än många andra europeiska länder. Vi har sett att vi fortfarande har regelverk som går att strama åt. Det har jag lyft i flera debatter tidigare. Och från Sverigedemokraternas sida så har vi ju dels många olika förslag på hur man i princip redan i enlighet med nu gällande internationella avtal och EU-lagstiftning skulle kunna minimera asylmottagandet till i praktiken noll genom att vara tydlig med att ställa krav på samarbetsvilja, på att redogöra för resväg till Sverige, upprätta listor på säkra länder och klargöra att är inte Sverige det första säkra land du når, då är det inte här du ska söka asyl. De möjligheterna finns i de internationella avtal som vi har tecknat idag. Men eftersom en sådan permanent lagstiftning såklart behöver utvecklas och utredas och vara seriöst framtagen så har vi också i år lagt ett förslag, och det finns med i den här reservation 2, om att tillfälligt snabbt ta fram en ny tillfällig lag
som inte baserat på den som redan nu har fått kritik och som är uppluckrad och som är rörig, utan som inspireras av Danmark och slår fast att om det inte uppenbart bryter mot internationella åtaganden så ska resultatet på en asylprövning vara ett avslag. Det här kommer garantera att vi lägger oss på miniminivå och att det kontrolleras med de internationella avtalen huruvida asyl ska ges i Sverige, huruvida vi måste göra det eller om man kan lösa frågan på ett annat sätt. Fru talman, i det här betänkandet så har vi faktiskt ett tillkännagivande till regeringen. Och det är bra. Det är, om jag inte missminner mig, samtliga allianspartier och Sverigedemokraterna tillsammans som konstaterar att möjligheten att utvisa utländska brottslingar, brottslingar som inte har svensk medborgarskap, som är här för att de har sökt om en viss anledning och har fått tillåtelse att vara här för att vi förväntar oss att de också gör det de sagt att de ska göra, men som istället begår brott. Där finns en möjlighet att utvisa dessa utländska brottslingar och det måste användas i betydligt högre utsträckning. Från Sverigedemokraternas sida så hade vi gärna sett att man går ytterligare steg. Vi har ju som bekant förslag om att göra utvisning obligatorisk vid grövre brott och att det alltid ska prövas. Men det här är åtminstone ett steg i rätt riktning. Och fru talman, innan jag lämnar betänkande 16 så vill jag också nämna ett av våra särskilda yttranden. Som hör frågan. Det är nämligen så att det har ju diskuterats under våren bland annat hur rättssäkra prövningar är. Hur väl man faktiskt förmår att följa lagstiftningen när man prövar exempelvis personer som söker asyl för att de har en annan sexuell läggning än vad deras hemland tillåter. Eller för att de har konverterat från en tro till en annan eller helt enkelt lämnat sin tro. Och i utskottet så finns det en ganska stor medvetenhet, tyvärr inte majoritet, som ändå vill säkerställa och titta vidare på frågan hur säkerställer vi att det faktiskt är lagen som efterlevs. Under lång tid trodde jag att vi kunde få en gemensam reservation med Vänsterpartiet, Kristdemokraterna och Centerpartiet. Men tyvärr så valde man i slutskedet att bygga den här reservationen på ett sådant sätt att man slår fast att det finns stora brister inom Migrationsverket som måste åtgärdas. Och från Sverigedemokraternas sida så slår vi fast att det finns saker värda att utreda och att säkerställa och att klargöra hur går den här processen till. Inte minst för att även i framtiden så är det klart att vi behöver ha rättssäkra processer. Vi behöver bygga förtroende. Vi behöver veta hur man ska bedöma den här sortens svåra frågor även vid ett framtida kvotmottagande eller i det fruktansvärda, förhoppningsvis aldrig inträffande framtid att något av våra grannländer skulle få för sig att förfölja medborgare på grund av sexuell läggning eller tro. Men det är viktigt att vi har system som kan garantera att rättssäkra prövningar sker. Därför är det viktigt att man kan reda ut alla frågetecken, klargöra hur de här bedömningarna görs och att en sådan utredning inte sker med Migrationsverket själva. Men att gå så långt som att säga att det definitivt, uppenbart, behöver förändras något eller att slå fast att Migrationsverket idag är fel. Där är vi inte beredda att gå. Därför har vi ett särskilt yttrande istället och därför kommer vi också avstå i den punkten. Jag vill gå över till betänkande 18 som handlar om arbetskraftsinvandring. Och där vill jag yrka bifall till reservation nummer 2. Frågan om det så kallade kompetensutvisningarna har debatterats och diskuterats mycket. Det är en fråga där det här utskottet föregående mandatperiod försökte sig på att lagstifta självmant. Ett försök som var välvilligt men inte gick hela vägen. För att det är svårt att få lagstiftning på plats korrekt. Sedan kom det två domar från Migrationsöverdomstolen. Och man la frågan lite grann åt sidan, trots att det fanns tillkännagivanden om att komma med ytterligare förtydliganden i lagstiftningen. Om att göra det möjligt att rätta mindre fel, att öka möjligheten för personer att stanna i landet. Även om det var så att under en kortare period, en inledande vistelse för att få arbeta i vårt land, så har det inte till punkt och pricka följt de regelverk som funnits.
Det här tillkännagivandet de lades åt sidan och utskottet krävde inte heller att man skulle göra någonting. Och inte heller nu så ser vi att det finns krav på att förändra lagstiftningen. Det har vi i vår reservation 2. Det finns ett färdigutrett förslag. En utredning om mindre eller obetydliga fel. Det är inte heltäckande. Men det skulle ge åtminstone en liten möjlighet för något så banalt som att om man rättar fel när Migrationsverket påtalar det. Små fel som man kanske inte ens visste hade skett. Ja, då ska man inte behöva utvisas för att de felen en gång var på plats. Idag så finns inte den möjligheten. Sverigedemokraterna har ju också en större motion med fler förslag för att säkerställa att det ska vara attraktivt att komma till Sverige som arbetare. Att vi ska vara ett attraktivt land för högkompetenta personer. Det är en självklarhet. Vi lever i en värld där många av de mest levande, mest fruktsamma branscher är väldigt rörliga, inte bara inom länder utan också mellan länder. Vi lever också i en värld där vi vet att det kan uppstå kompetensbrister tillfälligt, och det är klart att det måste finnas system där man kan täcka de här luckorna. Det behöver göras mycket, för idag så är vi i en situation där Sverige avskräcker, där högkompetent arbetskraft inte vågar söka sig till Sverige, där man skrattar åt hur otroligt märklig lagstiftning vi har som låter brottslingar stanna men utvisar skärpta, högkompetenta egenföretagare eller arbetare som bidrar till utvecklingen både i Sverige och världen i stort. En del i det här, och där det kan lämnas kritik mot exempelvis alliansen som, eller den forna alliansen som brukar lyfta att det är ett prioriterat område och den allianspolitik som har varit, är att hur mycket man har tryckt på spårbyten som en möjlighet. När vi vet att det här är ju också någonting som gör att det inte är attraktivt att söka sig till att vara arbetare i Sverige. När man sammanblandar och när personer som söker sig hit för att arbeta ibland får höra att det är bättre att du söker asyl för då kanske du får stanna. Då känns det inte värdigt. Då vill man inte komma hit för att arbeta. Det här är någonting som jag verkligen uppmanar alla partier att se över hur man resonerar kring. Avslutningsvis, jag ser att min tid redan har gått över, så ska jag försöka hålla mig kort. I betänkande 19 så vill jag yrka bifall till vår reservation 2 även där. Betänkande 19 handlar om medborgarskapet, och det svenska medborgarskapet, det behöver uppvärderas. När jag har varit ute och föreläst så har jag ibland fått höra, vad vill Sverigedemokraterna egentligen? Jag menar, det ställs för krav på medborgarskap, varför vill ni göra det så himla svårt? Och så har jag sagt att nej, det som krävs för att du ska bli medborgare i Sverige, det är att du ska ha varit här tillräckligt länge och det ska ha gått tillräckligt lång tid sedan du sist begick ett brott. Det är inte en rimlig ordning. Vi ställer krav på språk, på samhällskunskap, att man har försörjt sig själv under den tid man har varit här, på att man har följt alla regler. I och med att vi också vill utvisa personer när de begår brott, ja men då är det ju så att begår du brott, då försvinner din möjlighet att bli medborgare därefter, för din rätt att stanna i Sverige har försvunnit därmed. Det mest kontroversiella i den här reservationen, men det som också förtjänar mest utrymme egentligen, det är att vi faktiskt tycker att det har gått så pass långt nu att vi skulle vilja se ett moratorium för medborgarskap tills vi får en seriös och genomarbetad politik på området på plats. Det svenska medborgarskapet är öppet. Det ska vara öppet för personer som kommer hit och blir en del av vårt land. Men det svenska medborgarskapet har inte råd att ytterligare devalveras genom att delas ut med den bristfälliga lagstiftning vi har idag som grund. Tack, fru talman.